Hej, mitt namn är Ida Hodgic och jag kommer från södra sidan. Jag står utanför det nyöppnade gymmet i Fittja som heter Elsatta Fitness. Nu ska jag och Birgitta in på gymmet och prata med några tjejer som är och tränar. Jag heter Sebi Hasettin. Varför tränar du här? För att må bra. Och sen är det möjligheter som vi har fått, vi kvinnor som har slöja. Det är ett stort möjlighet för oss att komma hit och träna och må bra. Komma med kompisarna. Har du lärt känna många kompisar här? Ja, och sen är det väldigt trevlig personal, så vi mår bra utav det här.